Sen hade vi då de tre bonuspoängen för godast dryck, Babben. Ja, precis. Yes. Vilken dryck var godast? Ska jag? Är det jag som får? Men är du dum i huvudet? Det var bara du som smakade. Okej, då är det jag som bestämmer i finalen och allt. Tackar, tackar. Då ska vi se. Ja, Kejo producerade ju då ingenting alls. Nej. Henrik spillde ut vattnet med en limefrukt, så det blev inget där. Kristoffer transporterade sin salivdrink via sin egen...